Anna Brolin med exmaken Jesper igen, sätter ord på lyckan, tacksam. Nyhetsmorgon-ankaret firades av exmaken. Vad vore Efter fem utan Anna Brolin? Den skickliga programledaren har sedan ett par år tillbaka varit en konstant del av det så uppskattade tv-programmet. Utöver det har Brolin varit programledare för Big Gestlösser, Spårlöst och diverse sportsändningar. Men hennes privatliv har också varit debatterat, och inte minst relationen till före detta maken Jesper Rådborn. Fyllde år under söndagen. Anna Brolin är inte bara en duktig programledare, hon är också mamma. Och under söndagen kunde Annas Instagram-följare se henne bli firad på sin födelsedag. På bilderna syntes en glad Anna Brolin tillsammans med sina barn. BLD är med åren. Och tacksam för varje jag får vara med om med denna grattispatrull, skriver hon till bilden. Tårta, ostkrokar och kramkalas serverades på bilderna. Men Anna lämnade även en liten hälsning till exmaken Jesper. Tackar för fixet. Det var nämligen inte bara barnen som fick ett ordentligt tack. Pappa Jesper Rådborn nämndes i inlägget. Tack pappa Jesper Rådborn för fix, gick att läsa i inlägget. Anna och Jesper är nämligen fortfarande goda vänner efter uppbrottet, och Annas lycka över att kunna umgås så här vänskapligt med Jesper lyser igenom. Jesper har inte lämnat någon kommentar på